Tänk om livet hade varit ett dataspel. Så man hade fått poäng varje gång man gjorde något bra. Men det finns ändå en poäng att göra bra saker. Särskilt nu. I våras skaffade jag goda vanor för att bekämpa pandemin. Glöm inte bort dem nu. Att skydda dig själv och andra från coronaviruset är fortfarande en viktig uppgift. Håll i och håll ut. Vardagen kanske är annorlunda, men vi Kullabygdsbor, vi är de samma som vi alltid har varit. Det här klarar vi tillsammans.